Let's just do free for all, yeah? So far hard to find for the match. Alliance two folds. Okay, new filter. Put like that. And that headquarters here. Let's just go. We actually gotta try it co op. City's under evacuation. Alcatala's got complete control. This place was nice once. Well, it's not anymore. East and West rebuilt Verdansk after the Cold War. Aki didn't like that cooperation. Now they've got armor, heavy weapons. Terrorists with tanks. Who's at the helm? Someone new. Nice hat. What's his name? We don't know, but he's got friends in high places. This is Russian intel. Where did we get this? My counterpart in Moscow. The CIA working with the FSB. Not the first time. Kamarov. Captain Price. Nikolai. You've been a bad boy. From you, that's a compliment. Please. We're all friends here. I owed you. For Beirut. Sergeant Kamarov is gonna help conduct this operation. These new weapons give Alcatelas the power to turn acts of terror into acts of war. That's the problem. For everyone. We're launching a multilateral force to hunt AQ's new leader and contain this threat while we still can. Okay, we're in. Start up your teams. Hold up, stream. Damn it, that was right in the cutscene. God damn it, Kevin. You want me to cutscene? What? Jag streamar nu, bara så du vet. Ja, vad är det? Jag streamar, bara så du vet. Ja, vill du spela? Vi spelar eller co-op. Kan vi göra det? Ja. Ja. Åh, oh, vänta, har de survival? Ja. Holy. Det jag hoppas, är som MV3. Det finns Headhunter. Hörni, hörni. Hallå, men vill du spela Captain Redmans? Ja, det kan vi göra. Ja, men hallå, bara... gå in på... Ja, ska vi köra multiplayer? Men hallå, du... jag ska bara accepta din friend request. Ja, jag måste bara fixa... Eller, jag måste bara... hitta hur man invite. Så... kan ta kan ta Ja, vad är det?
Ja, vet så hur man invitar folk? Vet man invitar folk? Nej. Ja, ska du sticka nu Kevin? Just like that. Vad fuck är fel? Nej alltså. Lite sånt här är fucked up. Hallå hörni. Det var någon, vet ni vem till TV Bullen är? Nej. Alltså jag gynnar ditt game. Ja, oh, visste du man gynnar? Ja, jag antar att det är som varenda fucking Call of Duty. Ja, jag fattar inte riktigt, men okej. Vilken level är du? Hallå? Jag har precis börjat spela. Ja, jag är level typ 13. Jag är... Det är typ ett av mina nya favoritspel. Det är svinkul. Jag fastnade för det direkt i alla fall. Ja, eller... vad menar du? Jag fattar inte riktigt vad du menar. Nej. Inte på liksom det sättet. Man kan typ sätta ut en ammo-grej som ger dig full ammo och full granat-grej. Jesus Christ, vad högt spelet var! Herregud! Åh, vänta, nej, har inte du crossplay på? Jo, då har du. Crossplay? Jesus Christ! Är du level 1? Vänta, ja, jag är level 1. Sånt, jag precis att jag spelar för. Just det, ja. Ah, förlåt. Jesus Christ, vad högt spelet var! Men sänker ni, hallå? Varför är du på er då? Gå för se. Ah, kör vi dom. Brr. Oh, ja, ändå då bara vi, det. Jag ser. Nej, men det är, inte så många som har köpt spelet, den så hittar man bara på den här, de här... Nej, jag bara gick in på Quickplay. Som de väljer själv. Han bara kommer in i session som är öppen, som inte är full. Men alltså detta är bättre än alla tycker jag, förutom MV3. MV3 var L fortfarande. Åh just det, jag kör armen för mass. Nej, MV3. Du, MV2 var det legendariska spelet någonsin. Varför går alla för mig så liksom? Men kan ni även sluta kampa eller? Ja, jag kampar. Det är det värsta skiten någonsin. Alltså, det känns jävla konstigt att spela ett spel utan Field of View. Ingen går förbi, de står kampar precis vid V. Det är det enda flaggan de har. Ta dem, se nu. Så jag dör killen som kampar det här uppe. Bra. Åh, jag vet vad killen är, Jag vet vad killen är som kampar också. Vänta, är denna out du? Åh, denna är out du. Tack gud. Är detta en aug? Detta är fan ingen aug. Och nu kan jag kasta min... Åh, ja bra. Tänkte väl man gillar det. Alltså jag kommer bli så dörrad. Du, jag kommer nörda sönder survival, alltså. Du, alltså, det finns hotkeys för att dropshotta nu. Så det kommer vi veta, overpowered. Nej, men alltså, det finns... Nej! Jag är 14.
Och jävla vi förlorar sönder. Man, jag blev för van vid Fortnite. Jag tycker Q för typ min pickaxe. Q? Jag har ju inte en mus. Ja. Det är till nice att de har lagt till att man kan köra tangenter och mus. Detta tycker jag. Ja, men det finns också jävligt mycket crossbase-spelare. Ja. Ändå, eller hur? Detta och Black Ops 3 är inte i närheten samma sak. Nej. Nej, min kompis, han bara... Åh, alltså detta är ju typ som Black Ops 3. Ej, hade vi kunnat testa survival? Jag vill fan testa survival. Nej, fuck you. Jag kan inte köra det imorgon. Men vad fan? Det är inte min grej. Vilken level? Level 4. Men alltså... Jag vet. Bra sagt. Ja, det hoppas det kommer en Juggernaut på runda 5. Eller var det runda 5 eller runda 10 det kom? Fast sen så började det komma varenda femte runda och sen så kom det varenda runda. Men det är ju... Ey, hallå, vet du om de har AK-47 UAM? Gör det. Nej, alltså AK-47. Åh, nej, det är detta. I noll, jag gillar inte searchen nu. Nej, inte jag heller, jag hatar detta. Det är väl det man inte respawnar på. Jo, det är detta man kan respawna på. Ja, det är detta som man inte respawnar på, där man ska planta bomben. Vilken? X-ray down. Okej, alla, vi vinner detta easy. Släng mig till dessa. Hallå, bor du här? Var? Här vid mig! Jag såg han. Åh, nej, jag kunde fått honom med min granat. Om ni inte hade dödat där. Jag fick sista killen. Eller jag fick båda en sista killen. Ja, hade inte du dödat han där, så hade jag fått honom med min granat, tror jag. Ja. Jag sätter UAV. Jag måste köra med Ghost, jag kan inte köra med... Vet, det går att ändra så att du typ så här så att du skjuter typ så här one eller ja, vet, men det går inte att göra det på format, va? Vet inte. Jo, det gör det. Det kanske så här en attachment. Du klickar pilen åt sidan. First blood. Jag kan inte strike. Åh. Okej, därför kan inte. Bajs, de är i tunneln. Jag vet. Ah, det är tre stycken i tunneln. Okej, nu är det bara en kvar. Fick han. Jag fick han. Switching side, stand by. Cyber attack. Jag älskar detta vapen.
Du, jag borde ha switcha vapen på Q istället, för det är mycket vanare vi. EMP location confirmed. Vad switchar du vapen på då? F. Jag tror jag tänker byta det till Q. Jag klickar på triangeln. Enemy personal radar online. Nej! Det finns en drönare någonstans. Jag taggar en. Men jag dog. Har du dött? Nej. Jag kollar på dig. Oh Jesus. Ja, den går att ändra så att du kör single shot. Va? Den du kör. Den går att köra single. Jag vet. Kampa kan den i byggnaden, det gör de. Går det bra ut då? Set the device. Disarm it. Oh shit. Vad fan var det? Där var han. Jävlar, jag skit ner mig. Aj. EMP has been defused. Stand down. Hit him hard. Good work. GG. Det går fett bra. Många kills har du? Hur fan stämmer den igen? Du klickar på plattan i mitten. Eller jag klickar i alla fall på plattan i mitten. Jag har 2 kills. Det är rätt bra ändå för min första Search and Destroyer. På ett gamet. Ja, detta är också min första Search and Destroyer. EMP location confirms. Man kan inte se sina deaths på detta. Nej. Jag dött 2 gånger tror jag. Så när jag går negativt. Ja, jag dött en gång. Eller jag går jämnt, jag har gått 2 kills. Jag har gått 2-2. Jag har gått 5-1. Jag går 5-1. Oh shit, vänta, hur droppar jag bomben? Jag vill inte ha denna bomben. Du måste gå till attack. Okej, jag bara droppar den. Ja, vänta på mig, jag kan hjälpa dig. Jag kan skydda dig. Jag kommer till dig. Men de alla kampar i byggnaden. Kampar, de vill jag få. Johan. Planta. Jag har inte bomben, tror jag inte i alla fall. Jo, du har bomben. Jag defender. Han är inte nära oss. Jag går för att titta. You were saying? GG. 6-1 går jag. Det där går fett. Jag menar att rekylen är lite svårare att kontrollera i detta spelet. Vad? Att detta spelet är mycket komplicerat att kontrollera rekyl på. För att så här, siktet hoppar runt mycket mer. Nej, men har man inget sikte så hoppar så här Iron Sight hoppar runt en massa. Ja. Det är så mycket bättre än att bara ha så här att man. Jag har ingen aning. Jag bara nickar om det runt. Nej! Vad dör jag? Vad dör jag? Är du nära? Oh, triple kill, let's go! Vänta, Shreem, jag måste bara. Jag var bara tvungen att klippa det, okej? Okay? That was too good. Ska du fixa VIP 1 då?
Jävlar, det tog han långt jävlar. Åh, vänta, de har en sån då last stand i detta gamet, va? 0 kronor. Hallå, det finns inte last stand detta, på detta spelet, va? Vad det funkar! Det finns en last stand, då jävlar. Släng jag spelet i vägen direkt. Den är stilaste. Ah, ja, den, vad fan heter den? Var? Ah, vänta, searchar vi för ett game just nu? Ja, vi searchar hela tiden för game. Alltså, automatiskt. Du faktiskt search and destroy, det är kul faktiskt. Ja, det var det. Alltså... Annars brukar det vara trash för liksom... BO4 och BO3 är bara massa jumpsuits. Nej, fuck headquarters, lämna snälla. Men vad är headquarters? Du, lämna snälla. Headquarters är AIDS. Men skitsamma, vi bara kör. Ja, nej men det är AIDS! Direkt när någon har tagit headquarters... Ja, tack. Nej, okej. Okay. Direkt när någon har tagit headquartersna, då kan inte det teamet som har tagit en respawna, och då måste man vänta typ en minut för att kunna respawna. För de andra lagen måste ta headquartersna. När du väl tar den så måste du defenda. Ja, då ska vi bara inte dö. Ja, det kan vara rätt svårt faktiskt. Ja, men det är krig och så.